Vamos a ver,
lite på, så står vi nu och funderar på. Men varför ska ni åka buss? Nej, det går ju så långsamt att åka bussläd. Ja, men det är fyra gånger roligare. Gud, det är det. Därför. Styrvinklar kostar här på bussen för några vattrar, lite skruvar. Sen vill man alltid styra en chassi, det kostar en fem lax för några korridorer i bilder och så vidare. Eller så kan man åka fullt en linschassi som kostar 200 000. Yeah.
Oj! Där fram va? Han har väldigt mycket tid nu. Kan man se. Fuck you, man. Go.